hos handlaren i byn står en jänta så rar. Den jäntan jag alltid i tankarna har, både kvällar och morgnar och bitti och sent. Jag höjer min stämma så klangfullt och lent. Amanda, Amanda, jag tycker om dig. Du är som en lilja bland dill och persilja, bland kaffe och peppar, bland persilja och salt. Du är som en lilja, för mig är du allt. Och mitt ut i syna, din näsa står upp, så liten och söt som en sockertopp. Och munnen den är som en utslagen ros, och kinderna dina som krusbärsmos. Amanda, Amanda, jag tycker om dig. Du är som en lilja bland dill och persilja, med kaffe och peppar, bland persilja och salt. Du är som en lilja, för mig är du allt. Yeah.
Du får inte gå över åken min, sa det kärringa. Du får inte gå över åken min, sa det kärringa. Men då ingen väg finns, sa det pojken som liten var. Men då ingen väg finns, sa det pojken som liten var. Du får väl gräva dig en väg, sa det kärringa. Du får väl gräva dig en väg, sa det kärringa. Men då fryser fingrarna, sa det pojken som liten var. Men då fryser fingrarna, sa det pojken som liten var. Du får väl ta på dig vantar, sa det kärringa. Du får väl ta på dig vantar, sa det kärringa. Vantarna är trasiga, sa det pojken som liten var. Vantarna är trasiga, sa det pojken som liten var. Du får väl laga vantarna, sa det kärringa. Du får väl laga vantarna, sa det kärringa. Men jag har inte nål och tråd, sa det pojken som liten var. Men jag har inte nål och tråd, sa det pojken som liten var. Du får väl köpa nål och tråd, sa det kärringa. Får vi köpa nål och tråd, sa det kärringa. Men jag har ingen penning, sa det pojken som liten var. Men jag har ingen penning, sa det pojken som liten var. Du får väl ta ett jobb i stan, sa det kärringa. Du får väl ta ett jobb i stan, sa det kärringa. Men då ingen väg finns, sa det pojken som liten var. Men då ingen väg finns, sa det pojken som liten var. Jag får inte gå över åken min, sa kärringa. Heter det inte Inge Henriksson. Och han är ju en stolt riksspelman på det där enradiga dragspelet. Leif Åhlund som kan spela nästan allt. Kjell Landström, riksspelman på silverbasharpa. Marianne Henriksson, fantastisk musikant med mera, med mera, med mera. Jag ska inte berätta allt. Marianne Henriksson. Ja, de hör ihop. Ja, och jag skulle då vilja stå så här naturligt böjd och presentera hon som står där i mitten. Och är det någon som inte vet vem hon är, så är det en av
Sveriges bästa sångerskor på den folkliga visan, Eva Körnebo! Tack ska ni ha. Eko, eko, svara mig du, svara mig du. Blir jag gift i år, gift i år. Är min fästman mycket vacker, mycket vacker. Har han också mycket pengar, mycket pengar. Är han också hjärtligt öm, hjärtligt öm. Eko, eko, talar du sant eller ljuger? Ljuger.
Jacobsson sa: Ramlösa folk kan gå, det gör den ofta nu för tiden. Det är en låt som slår, det är jädra rim och takter i den. Kortsvall svänger bra, det är sån musik som folk vill ha. Rakt in i hjärtat, rätt på benen, var gång man hör det blir man glad. Ramlösa folk kan gå, det gör den ofta nu för tiden. Det är en låt som slår, det är jädra rim och takter i den. Kortsvall svänger bra, det är sån musik som folk vill ha. Rakt in i hjärtat, rätt på benen, var gång man hör det blir man glad. Stilla vals är ingenting för oss, nej. Vi spelar 10 gånger hellre polka. En från Skåne ska det vara förstås. Ja, det vill till om man ska komma loss. Rakt i hjärtat, rätt i benet, var man hör det blir man glad. Stilla vals är ingenting för oss, nej. Vi spelar 1000 gånger hellre polka. En från Skåne ska det vara förstås. Ja, det vill till om man ska komma loss.